Så idag så ska vi ta upp med alla mina SummerSwaps fodderpaket. 85x20, 84x25, 83x25 och 82x25. Sen så har vi även ett 93 plus shapeshifter eller Timothy Season-paket. Så den här videon, den kommer bli helt galen och vi startar här och nu. Fick vi ett paket? Vad händer? Spela paket? Nähä. Fick inget paket, vi fick bara ett 25k-paket, eller va? Jag trodde vi fick något bra, ja. Jo, spela paket, skepnadsskiftare. Det har vi ju. Jag tänkte väl. Let's go! Då kör vi då chatten, ska vi göra lite stats på här nu. Vi har alltså ett spelarpaket, skepnadsskiftare från lag 3 eller 4 ifrån kuppen. Shapeshift-kuppen. Vi ska köra en liten stats på det här, så vi ses snart. Vi kör då! Shapeshifter från lag 3 eller lag 4, let's go! Vi börjar alltså med 96 i fysik. 96 i fysik, vi har 99 uthållighet, eller 99 spänst, 90 uthållighet, 90 styrka, 97 aggressivitet. Vi går vidare till försvaret. Vi går sen vidare till försvaret. Inte det sjukaste försvaret jag sett alltså. Men det kan fortfarande vara bra. Det kan fortfarande vara bra. Dribblingar då, vi vill ha typ 90 plus här. 92. 92 kyla, 85 rörlighet, 99 reaktioner. Ser ut att det är ett så bra kort ändå. Det kan ju vara helt alltså, det är det som är så svårt med att göra stats på shapeshifter-korten. Det kan vara, det spelar ingen roll hur korten ser ut, för att de kan vara både sjuka. Det här ser inte ut som ett riktigt sjukt kort tyvärr. 91 passningar. Det ser inte ut att vara en av de sjukare. Men skott 87, 99 skottkraft, pacen 90. Kan man gå med sig någonting? Vi tar och tittar, 3-2-1, boom. Oh! Vi får Deli! Hur nice är det då? Han känns dyr, men det kanske han inte är. 165k. Ja, men alltså, det är ju ändå... Det är gud fodda. Det är gud fodda ändå. Deli får vi. Har du köpt paketet i butiken? Kom det igår, Jason, eller? Ah, den ska vi ta och öppna. Den ska vi ta och öppna. Vi tar och lägger in 500 FIFA points, gör vi. Då har vi då ett alltså... Då har vi alltså ett handelsspärrat skepnadsskiftarpaket. Fundamentspaket 2. Innehåller 7 handelsspärrade sällsynta guldspel, minst 84. Innehåller även en polett, ett spelvas som låter det välja mellan 3 skivor på lån. Och ett spelvas som låter det mellan... Men vad fan, massa lånspelare vill jag väl inte ha. Vi tar och öppnar den här direkt. 500 FIFA points, inte mycket alls. 50 spänn bara, sådär va. Nu kör vi. Kom igen nu då. Kom igen nu då! Nej, jag tänkte... Åh, jag tänkte att det skulle vara Kanté där ett tag. Oh my god. Vi får dock en shapeshifter, Delaine. Delaine får vi, han har skaffat lite hår från senast. Han hade ett sjukt kort förra året, en vänsterback. Nu får vi Delaine, shapenad shiftare. Ja, vad fint. Snyggt, då har vi några fler gröna spelare i paketet. Kom igen då, 2 stycken. Hej. Ah, men det är ändå decent. Det är ett jättefint paket, vad kostar Delaine då? Han kostar 80k. Och han är good fodda. Vad kostar de här? 85. Hade vi inte ett 86 gånger? Det kanske vi inte hade. Zidane för 40. Nej, jag har inte gjort det, Emil. 11 stycken som man kan ta alla paket. Okej, okej. Vi gör så här då. Vi börjar med 84. Vi börjar med 84. 84 gånger 25 ska vi ta och öppna här och nu. Det kommer bli helt jäkla galet det här. Alltså, loco mother... 84 gånger 25 tar vi och skickar in här. Free win. Let's go. Där har vi första paketet för 3 stycken tokens. 84 gånger 25. Låt oss få en riktigt, riktigt fin spelare. I alla fall, åtminstone jättemycket fodder. För fodder, det finns inte just nu i min klubb. Det existerar inte alls. Guldfodder, det vill säga. Vi har mycket Timot Season sånt fortfarande. Men jag inte riktigt vill röra. Men det blir fint. Vi tar och kör då. Vi kör en liten, vi kör en scrollpaket på det här, tänker jag. Scrollpaket, 84 gånger 25. Loco, loco, loco. Hur har era 84 gånger 25 paket varit i chatten? Och sen trycker vi R2 och där borde vi vara framme. Amen, amen. Vi tar och sätter på skärmen. Första spelaren är alltså en Kieran Trippier. 84 gånger 25 Summer Swaps. 3 poletter har vi alltså skickat in för det här paketet. En. Andra spelaren är Thiago. Vi är inne på duplicates. 3. Där var duplicates slut. Det här är ändå fint. Det här är ändå... Det är ändå kul när man inte har så mycket duplicates. Tredje kortet är brossa lite här så. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vi vill jättegärna nu att 84 tar slut. 10, 11, 12, 13, 14. Där är 84 slut. 14 alltså. 15,
16. 17. Vi har alltså 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Och sen hade vi även en duplicate. Vi har 10 walkouts alltså. 10 walkouts. 18, 19, 20. Kom igen nu då, bort från 86-arna. 21, 22, 23, 24. Vi stänger av skärmen, vi tar en liten, vi drar en liten framför och ser om sista kortet är en grön spelare. Första spelaren, sista spelaren, bästa spelaren är en grön spelare. Vad grönt då? Nej, det är inte grönt. Nej, det är ett L. Det är ett L och vi får en Mané som bäst. Ah, det var inget bra paket alltså. Det var inget bra paket. Jag får aldrig bra, alltså mina swapspaket har inte varit bra en enda gång under FIFA 22. Jag har inte fått ett enda bra swapspaket under FIFA 22. Men det är vad det är, va? Mané, Lukaku, Haaland, Lloris, Busquets, Mahrez, Fabinho, Laporte, Rodri och Thiago är våra walkout. Vi fyller dock på klubben med lite fodder och det är alltid trevligt, va? Hoppas han är tradable, det är han inte. Vi får lägga in de där grammarna i någonting nu. Vilken SPC ska vi börja med? För vi börjar vänta lite, pausa videon. Enligt YouTube så är det endast 28,8% som prenumererar på kanalen. Vad håller ni andra på med? Ta och prenumerera här och nu så då vi hoppar in i videon igen. Ska vi göra den här kanske? Vi har lite fodder nu som vi behöver bort med. Thiago behöver vi få bort. Och Trippier behöver vi få bort. Där fick vi lite kemi. Let's go! Första laget skickar vi in där. Bort med Thiago, bort med Trippier. Då skickar in det här då. 83 gånger 25, 2 poletter. Och vi får alltså ett 83 gånger 25 paket. Vårt andra Icon Swaps paket. Eller inte Icon Swaps, Summer Swaps paket. Let's go! Förhoppningsvis får vi lite bättre spelare än vi fick senast. Vi fick riktiga skitspelare. Vi fick 10 walkouts. Nu hoppas vi får lite bättre. Vi tar och dra en liten scroll på det här också. Vi börjar alltså med Gabriel Jesus. 83 rated. Kanske duplicate, jag vet inte. Första spelaren är alltså Gabriel Jesus. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Där var... Vänta. Var Zlatan 8? 7, 8. Ja. 9. Där är duplicaten slut. 9 alltså. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Vi har så 5 walkouts. 20, 21, 22, 23, 24, 25. Nej, 6 walkouts har vi. 21, 22, 23. 24. Vi tar och tittar om vi har en shapeshifter. Då tittar vi, då har vi shapeshifter. Eller vem är det bästa kortet i 83x25-paketet? Som sagt, mina icons eller mina summer spot paket och sånt är alltid dåliga. Vi får dock en 91 rated De Bruyne, ändå bra jäkla fodder alltså. Jäkligt bra fodder, men tyvärr alltså, det är inget bra paket. 6 walkouts utav 25 spelare. 83 gånger 25. De här har varit ruttna än så länge för mig. Var kan vi lägga in 84? Finns det någon nice SPC-chatten där vi kan lägga in 84? Vad är det här för något då? 84. Jag tror vi gör en Team of the Season faktiskt. Vi tar och skickar in det här. Team of the Season, baby. Kolla här chatten, vi har ett Team of the Season-paket. Vi tar och öppnar den här vanligt. Eller? Ska vi det? Ska vi öppna den här vanligt chatten? Eller ska vi göra en stats? Vi tar och öppnar den här vanligt. Team of the Season-paket alltså. Kom igen nu då. Ronaldo, Messi, Mbappé. Frankrike, kom igen nu, Frankrike. Boom. Tyskland, Kimmich, Müller. Men det är väl ändå decent, va? Det är väl ändå decent. Thomas Müller får vi. Thomas Müller nice, det kanske är nice. Det är ändå 94. Just det, man kan alltså få... Man kan ju få vad som helst. Man kan ju få typ 88 ratade Team of the Seasons. Just det. En 94 ratad Müller, det är ju riktigt, riktigt nice. Det tar vi. Let's go. Vi tar och gör den här. 82 gånger 25. Absolut sämsta utav paketen. Men det är en token bara, vilket ändå är nice. Free win, Embleton. Vi kör. Tjena. Tjena, lurven. Där har vi alltså 82 gånger 25. De här kommer vara... Ja, de här är ju dåliga. Så är det ju. Det här paketet är ett dåligt paket. Vi drar en liten stats ändå. 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Där har vi alltså duplicatesen. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Har vi ändå walkout? 25! Jag vet att de här paketen är dåliga, men ärligt talat, inte en enda walkout. 82 gånger 25. De här kanske har sett ut så här hela dagen igår också. Hela kvällen igår också. Men på riktigt, inte en walkout. Vi gör så här nu då. Vad är klockan? Vi har streamat i 2 timmar. Vi tar och öppnar här nu då. Vi tar och öppnar 85 gånger 20 i chatten. 85 gånger 20, den sjukaste utav dem alla. Det är dags. Det är dags. Hoppas ni är redo. 85 gånger 20, 5 tokens alltså. Hur många tokens har vi kvar efter det här? Vi har alltså... vi har 4 där. 5, 6, 7, 8, 9. 9 tokens har vi kvar efter det här. 5 tokens åker in i 85 gånger 20. Förhoppningsvis ska vi få lite fina spelare till 93 plus spelarvalet. Let's go, kom igen nu då. Någonting fint i det här sista paketet. Snälla, snälla, snälla. Första spelaren, boom. Och första spelaren är alltså Erling Braut Haaland. Och det här är ju jättebra nyheter. För det betyder att vi bara har en duplicate. Det kan vara flera högratade duplicates dock. Men vi börjar med en 88 rated duplicate. Det är nog en bra start. Det tar vi. Första spelaren i 85 gånger 20. Erling Braut. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vi har alltså 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Erling Braut. Vi har alltså 13 walkouts. 13 walkouts i 85 gånger 20 paketet. Vänta, vad var det här nu? 10 har vi i Kingsley Coman. 10:e i Kingsley Coman. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. Kom igen nu då. 19. En grön nu då. Vi tar sista spelaren. Var en grön spelare nu då. En grön. En grön. En grön. Ja, det är som besvikelse alltså. Det är sån besvikelse. Inte en enda grön spelare från 4 stycken tokenspaket. Fan vad dåligt alltså. Vi får alltså en Haaland. Vi får Llorente, Koeman, Laporte, Varane, Alba, Hummels, Chiellini, Dybala, Lloris, Bruno Fernandes, Suarez och en Alisson. Det där var vårt 85 gånger 20 paket. Stort jäkla L alltså. Synd. Vi får jäkligt mycket fodder. Det är jättetrevligt. Vi har som sagt ingen fodder i hela klubben, så det är supertrevligt med lite fodder just nu. Haaland åker in i 93 plus playpicket som vi ska öppna här och nu. Chatten, 93 plus playpick blir det nu. Team of the season eller shapeshifter. Shapeshifter. Där har vi det. Där har vi inte tagit och skickat in det här. 80, 93 team of the season eller shapeshifter playpick. Vi får välja mellan 4 stycken, tror jag. Jag tror det. Där har vi en spelarval, team of the season eller skepnadsskiftare. Kom igen, 4 stycken får vi välja mellan. Det är alltså ett 93 rated tak. Kom igen nu då. Vi drar upp den gamla goda bilden. Vi börjar, vi gör så här. Vi tar och börjar med att bara öppnat. Vi har öppnat och sen ser vi om vi har fått några gröna spelare här, okej? Okay? 4 spelare alltså. Hur många duplicates har vi? Det är bra om vi inte har duplicates, är det superbra. För vi har... Nej, vi har inga duplicates. Inga duplicates, vilket är bra. För vi har inte så mycket sjuka shapeshifters eller Team of the Seasons. Men vi har även inte så mycket skit Team of the Seasons heller i klubben längre. För de har vi alla läggt in i SPC. Shapeshifters då? Inte en enda... Jo, vi har en shapeshifter! En shapeshifter, den ska vi ta och avsluta med. Vi ska ta och avsluta med shapeshiften för den är längst åt höger. Vi tar och tittar första kortet då. Mbappé, Ronaldo. Sy.
Vi börjar med målvakt, 3-2-1, boom. Vi börjar med Lafont, inte den man vill se. Nästa spelare har vi 90 fysik. 99 spänst, ja, ingen aning vad det kan vara. 88 är uthållighet, inte ens styrka, 90 aggressivitet. Försvaret är 95, det är inte den man vill se kanske. Känns som ett, ja. Dribblingarna är 87. Bra kyla, bra reaktioner. Det är båda gott dock. Det är båda gott för att det är ett bra kort. För att bra kort har oftast reaktionerna och kylan. Passningarna är 75. Det är ju en mittback det här i alla fall. Så det bara skriker om. 94 är kortpass. Skotten kommer vi inte ha någon bra. Kom igen nu, hög jäkla pace nu då. 91. Det är inte jättesjukt. 3-2-1, boom. Kunde! Kunde Svan! Kunde Svan får vi. I vårt andra. Tredje då. Har vi 96 i fysik, bra fysik, 88 aggressivitet bara, men det spelar kanske inte superstor roll. Kom igen nu. Oh, jäklar. Nej, det är en tank, det är ju en Lewandowski, det är en Haaland, det är en Vlahovic typ. Pass, dribblingar 95, det är bra dribblingar. Men som sagt, det är fortfarande en lång spelare alltså. 91 i balans, 90 kyl. 90 kyl är inte tillräckligt bra tyvärr. Passningarna då? 85 i passningen, 98 i kortpasset dock rätt så bra. Skruv 96, skotten då, det måste vara 98 eller 99 här nu, snälla. 96, ah, långskott och volleyskott är inte bra. Skulle det kunna vara Vlahovic då, eller Haaland? För bra balans var rörlighet för Haaland. Pacen då? Över 96 då. Oh, 97! Det är ett bra kort, men det är lite för dålig balans, lite för dålig rörlighet, tror jag, för att vara ett av de sjukaste korten. Men vi tar och tittar, och kylan också, 90. Det är inte tillräckligt bra. 3-2-1, boom! Vlahovic, ajamän, där har vi en. Nu då, chatten, till det sista kortet, och det är alltså ett shapeshifter-kort. Sista kortet här är ett shapeshifter-kort. Kom igen nu då. Var bra nu. 88 fysik. 98 i, ja... En kort mittfältare. Kanté. Vad är det för dålig aggressivitet? Och för dålig uthållighet. Det måste vara 99 uthållighet om du ska ha Kanté. Fast, eller försvar då? Ah, stinky! 88 försvar, 88 fysik. Dribblingar då, 99. 94. 98 rörlighet, 95 balans. Ah, det är ju... Inte jättebra. Passningar. 93. Kan det vara Modric? Nej, vi hade inget, det var ingen duplicate. Eller var nej, Modric är inte en shapeshifter heller. Skotten. 90. Känns som att jag packat den här tidigare. Att det har varit att jag packat en mittfältare med 99 anfallsposition. Men det är inget jättesjukt kort. Pace ändå. 95 i pace. Kanske ändå. Typ Canales någonting. Vi tar och tittar. 3-2-1. Boom. Oh! Tecatito får vi! Vi får Tecatito! Canales sa jag, återigen, som att det skulle vara en team of the season. Vad säger vi om det här? Tecatito får vi, vad går Tecatito för? Han går alltså för 172k. Kommer vi använda corona i vårat lag? Jag tror inte det. Jag tror tyvärr inte det. Jag tror att vi bara kommer ta högst ratat här. Alltså, corona är ju ett bra kort. Men vi kommer inte använda honom i vårat lag. Frågan är vi bara tar högst rated fodder här. Och tar Vlahovic, 96. Vi gör det. Vi tar 96 rated Vlahovic för fodder. Corona är ett jättefint kort. Han kommer dock inte platsa i vårt lag. Han kommer inte komma in. Vlahovic. Där har vi. Vamos.